Berätta om känslan när du kom in i en mästerskapsmatch i 63 minuter mot Ryssland. Det var en härlig känsla att äntligen få göra mästerskapsdebut med tanke på min historik och så. Så att det var skönt. Och dessutom får du beröm senare, Pia, så säger att du gör en väldigt bra insats och bygger väl på den sköna känslan. Såklart det gör, och det viktiga är väl också att man själv har en bra känsla, vilket jag hade. Mm. Så det var bra. Hur mycket har du längtat efter det? Såklart att jag har längtat efter det under flera år, med tanke på allt som har hänt inför de tidigare mästerskapen. Så fantastiskt skönt att det höll hela vägen i år. Det är 3 mästerskap på raken som du har missat på. Var det någon gång där du kände bara att nej, det här går inte, det är för mycket helvete, jag skjuter för mycket? Nej, det tycker jag inte. Med tanke på den första skadan som var jag bara borta i 1-2 månader, eftersom att den var en lätt knäskada, men då missade jag mästerskapet. Va? Det var desto tuffare då med korsbandsskadan, vilket gjorde att jag missade både VM och OS. Men när jag väl var tillbaka så har jag alltid haft målet inställt på att vara tillbaka till nu, och det känns extra kul att det höll.